taxi varenda dag. Men nu har jag fått nog, nu får det räcka. Det är dags för oss att stanna upp ett tag. Jag föreslår en resa, ta in på något hotell. Bara koppla av vi två, från morgon och till kväll. Ett litet bord för två någonstans, ge kärleken en chans. Det kanske är vad vi två nu behöver. Att stanna till längs vägen när lusten faller på, och frågan går det kanske bra att få. Ett litet bord för två. Vi kan fråga om din mor kan passa barnen, och så tar vi oss en helg på tu man hand. Ja, jag tror jag vet precis hur du vill ha det, så jag packar ner en flaska fin champagne. Det är så lätt att glömma att vårda det man har. Glömma att det bästa är när vi två har det bra. Ett litet bord för två någonstans, ge kärleken en chans. Det kanske är vad vi två nu behöver. Att stanna till längs vägen när lusten faller på, frågan går det kanske bra att få. Ett litet bord för två. Ett litet bord för två står någonstans och väntar längs vägen.